Ja, jag brukar sitta i parken och spana lite på CrossFit-passen. Och då blir man ju jävligt törstig, så då är det tur att det är onsdag och onsdagskannan. Och vi sitter ju på en bänk som passar bättre än en blågul. Har fått tips där från Karl-Hallon, en ohyggligt fin karl. Priset ligger på 23 kronor litern, solklar femma. Smak. Den är inte bra den här, den är lite för blaskig och ja, men det är ändå en ljuslager och det har vi respekt för här i onsdagskannan. Så en tvåa är betyg, kanna på potential. Ja, den glider ju ändå ner, men den är inte god, eller men en fyra får det bli. Skål och kanna på.